Oj, fan. Ja, vi ska köra lite GTA idag. Alltså, i alla fall, nu kör vi. Vi hade problem. Jag lånar min kompis konto här på GTA idag. Som jag kommer göra hela tiden. Prenumerera gärna på hans kanal. Spelproffsen. Skulle vara riktigt kul om ni gjorde. Ja, då kör vi. Ja, idag ska vi bara göra lite saker. Hänga med killar. Sparka ner dem. Nej, vi ska göra massa roliga saker. Jag är nybörjare. Det är min första video. Jag har köpt GTA förut. På GTA alltså. Det kommer nog ut fler videos. Kanske någon i veckan eller någonting. Jag orkar inte med de där två, de var lite jobbiga. Vi behöver din bil här. Tack så mycket. Vi ska bara få lite fram polisen så får vi tillbaka den. Ja. Shut up alla bilar i världen. Shut up. Shut up, shut up. Okej, vi ska bara köra ifrån polisen, sen är det inget mer med det. Vi kör nu. Känner inte för att ta en ny bil direkt. Ja, de stod och försökte tafsa på min bil, jag vet inte varför. Jag håller på att köra ifrån polisen. Ja, nu ska vi i alla fall stänga bra. Så då fortsätter vi köra här, backa lite. Polisen är snart inte efter oss längre. Jag tänkte att vi drar mot Storstan. Håller på lite. Dummar oss. Men jag är ju i Storstan precis. Jag tänkte dra lite höger. Ja, den här bilen går väldigt fort. Kul att jag snodde den. Du var alltså tvungen att ställa dig mitt i vägen. Det såg inte det såg ut som en polisbil. Fast det inte var det. Okej, då sticker vi ifrån den. Och när vi inte efterlyser längre, vad ska vi göra? Eller vad ska jag göra? Vi parkerar bilen här. Så vi parkerar bilen här. Alltså den där jävla, den där jäveln, den fan. Mördare, jag står på Stortorget. Jag vill ingen köra hitåt, jag vill bara mörda någon. Det är lugnt, det är inget mer. Just det, ingen skott. Fan. Ja, i alla fall. Vi tar en shotgun. Det blir roligt. Ja, de som dör nu valde fel dag att leva. Eller fel dag att gå ut. Ja, nu snor vi vår bil igen. Sticker från polisen. Vi vill ju inte bli mördade i första avsnittet. Vi försöker inte bli det. Polisjävel. Fan. Ja, du tror att du är bäst, men det är du inte. Jag är mycket bättre. Ja. Vad fan det där är? Va? Vänta. Den där lilla grejen, den kunde jag kört över. Men det vill jag inte. Vi måste ha en bättre bil. Och en Porsche, den tar vi. Så snor vi sönder. Vi hinner inte, det är en polis här. Men sluta! Fortsätt rakt fram. För att inte köra kläder. Polisjävel, stick hon in. Vi fortsätter.
Ja, ja det. Så där går det när man muckar med 65 och hjälm att någonting. Ja, polisen är fortfarande efter oss. Vi drar ut till ödet. Nej. Vi drar till stranden. Vi ska bada, hörni. Och asshole! Och den där tjejen med bikini. Hon blev överkörd. Det kan finnas helikopter här på stranden. Här sätt. Ej, motorcyklar! Det är killar här! Ska manga sönder dem? Ska manga sönder dem? Hänger mig i grabbarna! Ja, den dödade mig. Fuck you! Ja, nu kommer jag sticka därifrån. Jag vill inte mucka med dem, vet ni. Ja. Man använder sniper på stranden. Man måste zooma in riktigt mycket. Double killshot, bitches! Kukshot! Nice! Jävla livräddaren, hon är fett rädd. Poof! Poof! Ja, jag är inte bra, jättebra på sikta. Nu är polisen efter mig, jag måste ringa Lester. Åh, vad fan! Om den här fyrhjulen går att ta, jag kommer att mangla sönder dem som står på stranden. Det går! Nice, jag tjuvkopplar den bara. Shut up, asshole! Var du tvungen att gå så långsamt? Vad är det som sprängs bakom mig? Det är spelare här! Stick! Polisen. Nu sticker vi, bros. Ja, det gick ju bra. Ja, vi är på en park. Vad ska vi göra? Jag vet exakt vad vi ska göra. Vi tar fram en liten shotgun. Och så bara mangla. Oh, jävlar! Oh, shit! What the fuck? Oh, my God! Ja, ah, han kastar granat. Jaha. Vi måste ta ett flyktfordon. Ja, jag har den bästa planen ever. Vi dödar han. Ingen skott. Ja, okej. Okay, då förstår vi det. Eftersom att jag... Åh, oh, det skjuter mot mig. De skjuter mot mig. Hjälp. Jag springer iväg. Aj. Snuppen gör den också. Ah! Okej, okay, vi måste ta några bra vapen som man kan ha ammo till. Vad har vi? Det här är inte rättvist. Varför ska jag bli mördad? Men inte dem. Är de team? Ja, det är de. What the fuck do you think you do? Asshole. Så. Vad sa han precis asshole till mig? Jag sa asshole till honom. Alltså borde inte han kunna säga asshole till mig. Boom. Jag missar honom. Om det kommer en bil, jag ska döda den. Vi är lite efterlyst här. Poliserna, de likar inte mig på Instagram direkt. I'm a killer. Oh, magic! Ja, det är en polis här, jag måste ticka. Oh, det är farligt här, Den här bilen vill jag ta, Och ni har bestämt det på blocket nu. Efter, om inte du ger mig bilen så får du en liten överraskning. Den överraskningen ska dö! Ja, jag misslyckas. Ja. Okej. Vi säger snart hej då. För den här videon. Vi kommer tillbaka kanske snart. Jag måste bara sno en bil och sticka från polisen. Sen är vi klara. Ah, polisen, din jävel! Ah, nu jävlar får jag... Ah, din buss. Den här vill jag ha. Det här är en flyktbil. Äkta flyktbil. Jag kan träffa bussbaren. Funde jag inte. Fan, vilken otur. Ja, vi snor polis. Nej, det här är inte rätt bil. Vi säger hej då för idag. Med den här. Likea, prenumerera gärna. Och YOLO. Prenumerera.